Ordningen är från laget. Petter Bangura har gått. Marcus Danielsson företräder Borås. Nästa match här på Skytteholm, det är om en vecka. Klockan 13.00 nästa lördag, då tar vi emot i Sundsvall. Glöm inte att införskaffa ett årskort. Det kan ni antingen göra via webbsidan aikfotboll.se eller i AIK-shop eller derbybutiken på Sergelgatan 11. Just nämnda AIK-shop har också öppet till klockan 4 idag. Alla är välkomna dit och man erbjuder 10% rabatt på hela sortimentet i AIK-shoppen, alltså som är fram till klockan 16. Ta en sväng förbi där, sen går ni till tunnelbanan och bilen och blir till hovet. Där är det hockey klockan 16, AIK mot Södertälje. Mycket viktig man för AIKs hockeykillar. AIK, Södertälje, alltså 16.00 till hovet. AIK-fotboll, det är att få tacka för idag och önska er en fortsatt trevlig och angenäm lördagskväll.